varmaste dagen på resan och it's chips time. Davids favoritchips. Ja, det här är Lay's med sjögräs. Sjögräs, ja. Jag åt sån här för, det var väl en 2 eller 3 år sedan nu. Jag gjorde video på. Jag drev med 2 påsar på 2 minuter. Men då har jag måste ha ett hetsätning. Jag misstänker att det här inte är en höjdare. Jag har ju ätit de här också. Som du sa innan, Jakob, det är typ så att de är goda de första bitarna typ. Och sen börjar man inse att den här sjögrässmaken kommer in. Och så är det inte lika gott längre. Det finns bara ett sätt att äta chips på, det är ju hetsäta. Ja, jo, det är i och för sig sant. Ja. Men så här vanlig 25 grams påse räcker ju inte mer än en kvart kanske. Nej. Utan matberoendet. Luktar chips. Ja. Med. Ja, nej, oklart. Luktar så lite. Oklara chips. Det är nästnäst. Ja, det var rätt gott i början i alla fall. Nej. Helt okej, eller? Än så länge. Det säger någonting om eftersmak. Ja, men det är det här moffandet, tror jag. Vi har ju inte så mycket chips att man kan moffa, men... Ja, bra när vi är. Jag kan prova den också. Eller så här ser de ut. Ja. Det var ju mycket bättre än jag trodde. Men ja. Nu fick jag en liten whiff av sjögräset. Jag misstänker att de inte kommer vara jättegå i längden. Nej. Om man hade haft en hel 300 grams påse en fredag kväll. Jag tror inte det hade haft någon höjdare alltså. Nej, fy fan. Tänk om man får göra en sån. Nej. Jag tror jag är ganska nöjd med 2 stycken. Ja. Det är fräcka. Hur många... Sjögräs av 5 på den här då? Jag får tång. Är tång sjögräs? Jag vet inte om det är samma släkt eller någonting. Mm. Kan vara. Ja, men jag får tång i sådana fall. Jag får tång, okej. Okay. Ja, men det är väl okej. Okay. Ja, det är alltså... Undrar om jag kan fokusera på det här. Det är 32 grader ute. Och i solen är det väl cirka 8 miljarder Kelvin, så... Nej. Ja, direkt stekt. Ja. Det ska bli det... Nej, 3 av 5. 3-5, ja, det är helt okej. Ja, ja, vi ska tillbaka in på mässan en sista repa. Och sen så känner vi oss ganska klara med Cobbetex 2019 faktiskt. Jävligt färdigt faktiskt. Ja. Nu börjar jag, jag ser inte fram emot flygresan hem. Nej, men, det är väl men hem ska bli skönt, ja, så att säga. Det ska bli skönt. Så med det sagt, hej då.